Kom. Kolla in den här killen. Va? Fan ful. Ta det lugnt. Men ge det är fan inte din. Nej, ta det lugnt. Det kommer gå sönder. Vad gör du? Vad gör du för något? Shit, alltså du kommer inte få vara här längre. Jävla idiot. Men shit, alltså vad fan alltså, du kommer aldrig få vara här längre. Ahmed!